Idag tänkte jag att vi kunde prata lite grann om misslyckas. Alltså praktiken att faktiskt göra det. Inte att inte vara rädd för att misslyckas, men att faktiskt vara öppen för att göra det. Att misslyckas. Mycket nöje. Välkommen till Tongstars och Lugans, som hjälper dig bemästra social media varje morgon klockan 7. Hej och välkommen till min kanal. Idag tänkte jag diskutera lite grann kring det här med misslyckande. Och det är ett väldigt intressant ämne, och jag tror att termen i sig, att misslyckas, det är så kopplat historiskt sett till att eller så vinner du eller så misslyckas du. Du kan bara välja det ena eller det andra. Vad man har gjort, och det här gör man i skolan också, du kan få underkänt på ett prov eller godkänt på ett prov, och det har bildat en slags uppfattning av rätt och fel. Det är rätt att lyckas och det är fel att misslyckas. Jag tror att det är någonting väldigt fel med hela det här resonemanget, och jag förstår tanken. Tanken är ju god, att man ska uppmuntra folk till att faktiskt lyckas, och det är ju det vi allihopa strävar efter, att lyckas. Men misslyckanden i sig är en så viktig del av livet att det är så viktigt att faktiskt misslyckas. Inte bara att inte vara rädd för att misslyckas och inte att bara tolerera att man misslyckas då och då, men bara det man får ut ur ett misslyckande, den kunskapen man får ut. Alltså att du gör någonting, det funkar inte, du har misslyckats, men vad har du lärt dig av det? Vad har du lärt dig? Det blir som ett experiment. Ett lyckat experiment. Varje misslyckande kan vara ett lyckat experiment om du för ut information ur hela upplevelsen. Och det är så viktigt och i princip avgörande för att lyckas i vad som helst. Om du kollar på dem, jag tror i princip alla entreprenörer som har faktiskt lyckats i livet, de som vi ser som framgångsrika entreprenörer, du kommer inte hitta en enda person av dem som inte har misslyckats hundratals gånger, till och med tusentals gånger. Det är liksom det, är som den här killen som uppfann glödlampan. Han hade misslyckats tusentals gånger med att göra glödlampan, men varje gång han misslyckades, då hade han ändå eliminerat och lärt sig, aha, det här funkar inte, aha, det här funkar inte, tills han faktiskt hittade det rätta sättet. Han behövde faktiskt trots allt bara ett sätt att lyckas, men det krävdes tusen misslyckanden för att komma fram till den insikten. Och det är lite samma sak med YouTube. Lite som social media. Jag har misslyckats jättemånga gånger med olika kanaler. Jag har till och med haft situationer där YouTube faktiskt har tagit bort min kanal för att jag har gjort någonting dåligt. Av allt det här har jag lärt mig så fruktansvärt mycket. Jag har lärt mig saker som jag försöker lära ut genom den här kanalen, men jag inser att jag kommer nog aldrig fullt ut visa exakt vad jag har lärt mig. Min erfarenhet är min egen. Just att jag har gjort det, just att jag har misslyckats, det är någonting jag faktiskt är väldigt stolt över, hur konstigt den kan låta. För det är någonting som har lärt mig och format den jag är idag. Och det gäller inte bara YouTube och social media. Det gäller mitt liv generellt. Vad gäller kärlek, vad gäller utbildning, vad gäller olika jobb. Allting jag har gjort i livet som har gått lite fel har ändå lett mig fram till den position där jag är idag, och det är en väldigt bra position, och jag ångrar inga misslyckanden, inga misstag. Alltihopa var väldigt värdefullt för mig att lära mig om. I princip, jag ångrar ingenting, och jag tror att du kan höra de flesta människor säga det här, att de ångrar ingenting, för som sagt, misstag för en vidare. Så att rädsla för att misslyckas, det kan också göra att vi slutar försöka. Vi försöker inte att starta företag för vi är så rädda att misslyckas. Och nej, tänk om jag misslyckas. So what? Så du förlorar någon kapitalinvestering. Du har säkert slösat bort större summor pengar på onödiga saker som inte du egentligen behöver. Men att satsa på någonting du verkligen tror på, en dröm, en passion, det kan aldrig vara ett misstag att investera i en sån möjlighet. Jag ser inte hur det skulle vara möjligt. Så att mitt tips och råd är faktiskt att var inte rädd att misslyckas. Se att det är praktiskt att misslyckas. Och det är väldigt opraktiskt att undvika misslyckande till varje pris.
det var allt jag hade för idag. På återseende. Avsnittet är slut, men upplevelsen är inte över. Klicka dig vidare till ett av många rekommenderade avsnitt. Men om du har någonting viktigare för dig just nu, glöm inte att prenumerera så att du inte missar framtida avsnitt som kommer varje morgon klockan 07.00. Detta är din uppväckning. Börja jobba.